Nu får du börja. Tjena. Tjena, tjena fall. Tjena. Nej, jag nojer. Hallå. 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 Hallå, vi sitter i en båt. Vadå för jävla båt, va? Okay. Höj. Öppna. Höj, öppna. Va? I love this song. Man hör inte. Man kommer inte höra i telefonen. Jo, men kommer höra. Öppna lite. Måste ju visa att det är party. Hallå! Victor är taggad! Victor är taggad! Han är taggad på Facebook. Jag var rolig för det. Det är kul. Kolla hur fint det blir i bakgrunden. Så här, typ, så här ljuset. Men vi ser det inte. Kolla här då. Nej. Man ser typ ingenting. Man ser bara en skugga liksom. Okej, hur full är mina svans? Abelubi, tur i flodi, akta pilsner. Hur är det lugnt? Passa pilsner. Stopp pilsner, kan jag få tuggummi? Kan jag få kudde med den? Jag vill ha kudde. Jag vill ha kudde. Du får den lilla kudden. Du får den lilla kudden. Hörde du får den lilla kudden, hörde du. Kolla, nu sitter vi likadant. Vem fan, du kan inte sitta på mina fötter. Vad fan, det är ju för fan farligt. Du kan inte sitta på hennes fötter. Jag sitter inte på hennes fötter. Nej, det är ju för fan farligt. Jag filmar fortfarande. Stäng av den här grönkan. Den här ska komma upp min blogg, vet du. I don't like this. Kan man inte sätta på lampan liksom? Definitivt inte. Why?